Ja, då var det dags för kruttest. Det jag kommer göra den här gången är att jag har tagit hem en massa lapakrut som jag kommer testa i 6,55. Det jag kommer söka efter det är ju ett krut som är lite bättre än det jag har nu. Jag är väldigt nöjd med krut jag har nu, men man ska aldrig sluta att testa. Det jag söker är ett krut som är tempstabilt. Det ska inte ändras så mycket vid olika temperaturer, för jag använder ju samma laddning över hela året för att göra livet lätt. Jag vill även ha långa noder i laddstegen, så att några få korn plus eller minus ska inte göra några stora överraskningar på hastigheten. Så det kommer testas. Sen, precisionen är inte av högsta vikt, men visst är det ju intressant att den går tätt. Men jag tror mig veta nu vid vilka hastigheter den här kulan jag använder fungerar. Så jag tror jag ska försöka hitta det som går i närheten och sen hitta ett krut med den spacen som jag söker. Så, nu kör vi. Jag ska då försöka förklara vad jag egentligen håller på med. Den här röda kurvan som vi ser här, röda pluttarna, det är min referenspatron. Här har jag höjt laddvikten ett halvt grain på varje punkt. Och här är faktiskt den laddning jag använder idag. Och här kan man faktiskt se, här har jag lite täta mellan punkterna, så här är det 0,1 grain ändring. Och det jag då söker, det är ju de här platta ytorna när man kollar på hastigheten. Och den här datan är tagen med labbradar så att den ska stämma. Den här flacka ytan, det är den jag försöker hitta. Så om jag ligger här någonstans och får en ändring i tryck av någon anledning så ska det inte göra så jäkla mycket på hastigheten. Och det är ju en grej. Och den andra grejen är ju då att det ska vara tempstabilt över året. Men det är min referenspatron i alla fall som har fått följa med på det här testet. Sen har jag då testat ett nytt krut. Och då kan vi se den här blåa kurvan. Det är samma där. Det är ett halvt grain. Och här hittar jag en flack yta. Så här körde jag 0,1 grains intervaller. Och här ser man att trycket skenar iväg och det drar iväg. Och här vill jag ju inte ligga. Den kommer säkert skjuta jättetätt och fint här bössan. Men det är inte intressant. Här är det väldigt flackt. Så rent spontant känns det som att den här laddvikten är väldigt intressant. Och man ser ju på farten att det ligger lite lägre än min referenspatron. Men det kanske man får ta om den är tempstabil. Både den blåa och röda kurvan är gjort vid 0 grader. Så då återstod att göra ett test i kallare klimat. Idag var det lyckligtvis minus 20. Perfekt tänkte jag och for till skjutbanan, så då gjorde jag samma stege. Och då ser vi den gula kurvan här. Det är gjort med 0,1 grains intervall. Och vi kan ju se att den här flacka ytan kvarstår. Och hastighetsändringarna är ju typ ingenting. Den här går väldigt bra i varierad temp i den här patronen. Samtidigt med referenspatron så hade jag ju en färdig laddad ask, så jag drog en massa smällar. Och det är de punkterna vi ser här. Det ligger punkter här under så att det är fler skott än fyra som vi ser här. Men tar man snittet på det där och kollar avståndet från nollgraderkurvan så är det ju ganska stor hastighetsskillnad. Om vi samtidigt tittar här så ser vi att det är ju ingen skillnad. Så jag ska ladda mer på mitt på den här platån, det här alltså. Jag ska ladda på mera skott och skjuta lite mer och se att den inte, ja, hur den beter sig lite mer. Testa den lite hårdare. Men det här ser ju väldigt lovande ut.
Det har tagit en dag att komma hit. Men nu är jag här. Nu kan vi se. Det går inte att gå. Cirka 573, tror jag. Vad ska det då vara? 30 kanske. Ja. Thank you.
Här kan vi se. Så vad gjorde man? Fan fokus är fan. Åtta skott. ES på 6. 8-9-3. Högsta 8-9-9. Ja, det var ju bra. Det är som vi ser tavla. Om man använder skoter för att markera, tänk då på att inte lämna sågen på fel ställe. I händelse av att man skulle köra gränsle över en gran och sen samtidigt stå på en hal björkstock som man inte tar sig därifrån. Om man nu skulle råkas lyckas med det och inte ha sågen med sig, då får man promenera. Och det är dumt. Ja, så här ser det ut på älvmålet. Så nu verkar ju den här skjuta. Den här laddningen. Ja, så här ser plåten ut. Nu är det en jäkla massa skott så jag har ingen koll på antal eller någonting, men... jag kunde då notera att alla skott var träff i alla fall. Och nu vred jag ingenting för rotationen eller någonting, så jag höll typ lite grann in på plåten och sköt alla skott. Och jag såg att det blaffade här i mitten, så jag fortsatte hålla samma. Så med tanke på antal skott så tycker jag den här går nog tätt med tanke på dagens omständigheter och ligga i djupsnö och skjuta. Så nu är det här bra nog. Jävla bäver. Det var fosse. En skenar till våren. Så här ser det ut. 10 skott. Kall pipa första såg jag tog högt. Övriga gruppen såg jag tog här att det bara växte blaffan här. Men
ett har tagit lågt och ett har tagit högt. Och det skvallrade även labbradan om att vi hade ett som hade lite högre fart än övriga gruppen och ett lite lägre. Det är inte skott två det där som man kan tro, utan det är mitt i gruppen var det ett som gick lite snabbare. Och det syns direkt.